5 sekunder kvar. Där går starten, nu kör vi. Sandro Sol får ett kanonutsläpp. Kallemo är bra med på innen också. Girmalm 4 någonstans. Ja, Girmalm är med bra och försöker gå emellan två förare där och verkar lyckas med det och gå upp som trea. Med Kallemo precis bakom sig. Mm. Det blev lite trångt. Några trycktes upp mot vallen där mot i startsvängen, men de klarade sig. Ja. Även de här förarna är oerhört skickliga som motor som för i sin reaktion och allt. Ner mot velodromkurvan då på första varvet så har vi Sandro Sol som rycker kanske några hojlängder direkt. Girmalm har jobbat sig upp till trea. Jag ser inte Otto Gustafsson riktigt. Kan han vara där? 2, 4, 6, 7 kanske. Någonstans. Jag hittade inte var i starten heller. Jag frågade ju var han skulle stå. Så glömde mig bort. Jag fick känslan av att han sa till dig att han skulle stå näst längst in. Ja, men det gjorde han inte. Nej. Okej, kommer de upp mot spiketornet här. Sandro Sol, härligt. Är det Axelsson som är på andra platsen också, 9-8-1? Ja, det verkar det. Vad roligt. Ja. Gustav Axelsson, Västerås, gör en kanonstart. Droppar ner i dalen. Körde förra året för Folkare MK. Mm. Man skulle väl kunna tänka sig att han är det från de trakterna. Mm. Det är ju inte så långt mellan Västerås och... Oj, vad dumt han fick stopp där, 255. Ja. Tappade några positioner på grund av detta. Stoppade till i ett av de djupaste spåren. Mm, Sörensson också, vinnaren av Bill Nilsson trofé och Rion-pokalen i Hallstavik i torsdags är sist. Näst sist nu kör om en. Okej, nytt varv. Gustav Axelsson 2, 3, Pontus Girmalm som vi pratade om. Med Frisagård gör en kanonstart. 4 med i början, Bredesol och Gultvedt, Oslo 5, 6, Lidnet 7, Kalle Mokasseborg 8, 9, Sommerstad och 10, Edvin Olstrand. Olstrand som var med där framme och krigade i topp om pallplatserna igår. Men, ja. Men var har vi Otto? Nej, han är inte med. Kan det ha hänt något mellan det att du intervjuade honom och till start? Ja. Och genom att han stod där kan han ju inte ha missat waiting zone. Nej, han verkar inte vara med. Okej. Okay. Ja, vi får säkert reda på det sen då, kanske vad som har hänt Otto Gustafsson. Gul flagga här nere, det är någon som har gått omkull i botten på triple step up här efter startkurvan ser ut som. Vi ser inte någon, men det är gul flagga där i alla fall. Nej, det är tyvärr en av de få skymda platserna för oss, men vi brukar ju inte grotta ner oss i krascher heller direkt. Nej. Men här kommer han väl upp, killen. Ja. Roligt, gott att se honom. Okej, då ska vi se Axelsson ganska hårt pressad av Girmalm. Girmalm går kort i platån uppe vid spiketornet. Det är i motlut där, det är liksom som en step-up-platå uppe vid spiketornet. Så kommer man kort där, då blir det liksom extra tungt och hårt. Man kan ha problem att ta hela 125-erna. Det är lite nyvattnat också, kan vara halt, smålurigt. Men Axelsson, han håller undan för Girmalm här. Ja, snyggt. Han har verkligen börjat bra. Ner i den här nya byggda delarna nere i dalen ser vi Axelsson. Struggar runt lite grann, det är väldigt spårigt som ni ser, djupa spår och lite halvknöligt att ta sig fram. Och hittar rätt och Girmalm är snabbare på innen upp över bändershoppet och registreringen där. Sen är det pit lane förbi bandepån. Oj! Sol sa stucket. Nej, men det är fortfarande det. Ja, men det var det den killen? Jaha, okej. Okay. För att det var han som kom iväg. Nej, han hade vurpat tidigare. Ja, ja. Och sen är det fullt gul flagg efter långa platån ut med vägen. Ja. Även om eliten inte har kommit dit än eller täten, men nu kommer de ju där och får se det här och får alltså inte hoppa i detta hoppet. Och det gör de inte heller. Men Girmalm åkte och fick väldigt fin övergång ändå och går helt upp och hotar ledaren nu. Ja, det är Axelsson han är bakom där. Ja, men, just det. Solsson har stuckit, han är 5 sekunder före. Ja, förlåt. Han är så långt före. Det blev som igår när
tvåan trodde han hade vunnit, och så visade det sig att det var ju in, det var ju tjejerna. Sjöberg var ju så långt före så ja, att, ja, exakt. Så att Huss kunde inte begripa att hon inte hade vunnit. Hon såg ju aldrig Sjöberg. Frisagård 4-5 Bredesund Guldvätt. Nu ska vi se när de droppar ner i dalen då. Där Axelsson Girmalm krigar lite grann. Ni ser det på tvn också att det där innerspåret är riktigt yxigt runt där. Guldvätt, Kallemo ner i dalen. Sommerstad är med på 8. Olstrand då. Nu ska vi se, Olstrand kommer upp där som 9. Falkbrink droppar ner Larsson. En bit ner runt 13-14. Nytt varv för Sandro Sol, sätter snabbaste varvtiden 1.56,2. Och har ju ett... startar ju alltid bra. Ramlas ja. Sörensson som går omkull ner för spiketornet. Ja. Precis när han hade kört upp sig en massa placeringar ja. Så upp han och sen åter sist. Ja. Det var tråkigt. Mm. Men han kommer inte att ge sig. Han kommer att göra allt han kan för att köra i kapp igen. Ser vi Frisagård i bild. Också. De droppar ner i den lilla dalen. Svänger 90 vänster ut med landsvägen. Det är Bredesåle Guldtvätt som precis gick förbi Frisagård upp till 4. Då, petar ner Frisagård till 5. Axelsson Girman. Där kommer Guldtvätt, Frisagård. Och det känns som Guldtvätt är väl på väg att bli den femte norrmannen i den här serien i år. Han har ju kört jämnt och bra så här långt. Mm. Ja, nu vet vi ju inte om Pelle Gundersen kommer att fortsätta. Det är klart, då är ju han norsk favorit. Ja, Pelle Gustafsson. Sa jag det? Nej, du sa inte det. Men det, ja, jag kände att det kanske var på väg dit. Man kan ju försvenska de där norrmännen. Det ja. Var ju likadant med... Nej, det ska vi inte gå på nu. Nu kör vi Girmalm som droppar ner och jagar Axelsson. Ja. I dalen. Som vi ju är väldigt imponerade av hans körning. Axelssons körning. Ja. Han var med uppe också i Hastavik i torsdag så körde riktigt bra. Ja, nej, men han har startat den här säsongen fantastiskt. Mm. Guldtvätt är på väg i kapp tycker jag, Girmalm Axelsson. Han verkar komma med ett härligt tempo. Han har gått ifrån Frisagård på ett halvt varv här. Ja, och han har ju varit med tidigare och också gjort bra ifrån sig i den här serien. Så att han är ingen helt nykomling i serien. Ja. Ser vi bort i startkurvan då, Axelsson, Girmalm. Och så kommer Guldtvätt smygande på jamman bakom. Ja. Frisagård, han har fullt upp med som du säger, Guldtvätt börjar bli farlig där. Mm. Ja, han ser snabbt. Oh, nu är det någon som har kraschat igen i depån här bakom oss. Det händer inte riktigt nu, men vi ja, ser det inte först nu. Ja, det är en stund, för grabben sitter ju med hjälmen av i lugn och ro i gräset och tar igen sig. Ja. Vi tycker väl att det kanske har vattnat lite väl mycket i nedgången. Det är ju trots allt där de landar när de har varit i luften. Mm. Ja, det är lite sådär olycksdrabbad. Den där platåhoppet uppe hos oss. Vi ser att det kommer upp en tumme där från det pappa. Och det känns ju skönt. Mm. Han gjorde något hit mot ja, oss också. Så att, ja, det är härligt. Gott. Mm. Sols kommer över hoppet här nu då. Och då kan vi konstatera att han sticker ytterligare. Han går ifrån. Han har högre speed än de andra. Axelsson och Girmalm kommer upp över platån här nu fram till oss. Girmalm hoppar inte och då kommer Guldtvätt bakom. Han hoppar och det såg vi igår hur viktigt det var egentligen i fighten mellan Huss och Bäckström. Bäckström hoppade de här platåhoppen mer frekvent än Huss gjorde och tjänade på det såklart. Ja, nej, det här med Gustav det är riktigt intressant tycker jag. Ja, missar Girmalm ordentligt borta i VIP-vänstern bakom Axelsson och tappar på Axelsson givetvis, men framförallt kommer ju Guldtvätt bakom och i princip kapp. Så Guldtvätt kör in där nere i lite andra typer av lines.
nere på den nybyggda i dalen. Förbi pitlane. Då är det tre stycken åkare, Jonas, nu som kommer i klunga. Roligt. För som vi alltid säger så är det ju fighterna vi är ute efter. Ja. Halva hitet ungefär då. 10 minuter har gått. 10 minuter kvar plus 2 varv. Och Kallemo, han åker ju fint och snyggt och hänger ju med dem bland de bästa i den här klassen också. Han är ju alltså rookie i klassen. Mm. Alltid lika roligt med rookie som går upp och tar för sig. Ja, verkligen. Jag saknar ju en toppåkare. Han var ju långt efter. Ska vi se om han ens är kvar. Vart har vi? Har du sett Berg? Hugo Bergqvist. Ah. Han verkar ha brutit. Det var ju jättetråkigt. Nej, det umgick också. Han var ju bra med i starten, men sen försvann han nog, ja. Mm. Han nollade ett hit i Landskrona. Annars var han ju bra med. Ja. Jo, nej, han är ju en, jag skulle vilja säga, en verklig toppåkare. Mm, då är både han och Otto borta. Det var någon som... Nej, Sörensson igen. Aj. Han kraschade och for fram en bit och sprang mot förarna som kom och hämtade sin åkare. De blev nog lite snokna när de fick se en springande löpare framför dem. Ja, det är gott, Sörensson. Häng i. Ja. Men det är klart, nu är det ju motigt. Ja, det är det. Men det är bara att tugga på. Ja. Din tid kommer. Du är absolut en framtidsnamn. Frisa går den 59,2 på förra varvet tillsammans med Kallemo, drar på deras bästa varv då, 5-6 ligger de. Det är härligt att de kan dra upp ett bra tempo tillsammans. Fortfarande Axelsson före Girmalm, före Guldvett förbi pitlane. Ja, jag tycker att Girmalm har tagit tillbaka några meter och samtidigt så Guldvett, han ligger där bakom. Ja då. Så det där är inte klart än. Nej. Girman, vi vet ju då att Girman med en äkel på att komma mot slutet och vila sin tid. Ja, kul. Nu har vi mer då bakom. Lidnert går bra på 7:e. Sommerstad 8-9 vid Nordstrand. Emil Gordon som är ny i tillkommit till serien som vi inte haft här förut. Dansken var, ligger 10. Vincent Höök 11, 12 Sanders Sommel, 13 Carlisle, 14 André Martinsen, 15 Oliver Martinsen också, 16 Melke Larsson, 17 Gustav Jonsson, 18 Lukas Falkbrink, 19 Albrecht Albin Kohlberg, 20. Det är de som tar poäng i nuläget. Ja. Finns mycket potential bland allihopa där. Det är bara en frågan om att allting stämmer denna dagen och... Ja. Ja, ja. Kan inte någon dra ett sms om det är någon som vet vad som har hänt Otto Gustafsson? På fyrhjulingen, pojken som sitter bak på fyrhjulingen där. Ja, det var han. Nej, det var inte han som låg i slänten. Och hur tycker du han? Är det Otto eller? Nej. Påminner han inte lite om honom? Frisyren. Så ser han kommer närmare då. Ser bara så kör han fyrhjulingen. Axelsson, Girmalm i bild nere i dalen. Girmalm är nära bakom. Ska vi kolla? Nej. Det var inte han. Men det är ju... Ja. Ja, det är Kasper Borg. Det är som kommer som får skjuts tillbaka. Vi ser dem uppe i Häskohögen här. Det här har alltid varit en ytterberm som har kunnat varit användbar, men den har man tagit bort nu. Men det är mycket bra material och har blivit en helt gängspår i alla fall. Så det blir väl kanske alternativ ändå då. Ner mot gamla sandkurvan kommer med Girman och Guldvett att tappa lite några meter. Ja, spänningen fortsätter. Så högt tappar ner till 15. Och som sagt, att skulle vi kunna få en information om
om vad var Otto Gustafsson tog vägen. Det... Ja, toppåkare som bara försvinner på sighting lap. Och som alltså blev... Ja, just det, sighting lapet har ju troligtvis hänt något på då. Ja. Ja, men för vi var... hade, jag tyckte vi hade 40... Ja, jag fick för mig att det startade 40, men... Ja. Just nu. Nu är det tajt. Girmalm är precis nära Axelsson när de droppar ner i dalen. Vi har Sols i bild. Girmalm och Axelsson kommer upp mot VIP-vänster nu då, och känns nästan som att Frisagård och Kallemo... Kallemo går omkull precis på rakan innan VIP-vänstern. Han tappar en åkare, två. Han tappat Olstrand, tre stycken. Sen är han igång igen. Girmalm går förbi Axelsson. Vi ser det på bilden på film-tv. Då är Girmalm tvåa precis innan de hoppar upp till varvning där. Och Axelsson får lite bättre drive. Oj. Han har in den här, men Girmalm stänger dörren. Okej. Okay. Han vågade inte riktigt hålla ut, och det är klart att det kanske var bra det, men ja, det var drag race. Ja, Girmalm hade ingen plan på slav där, och då hade det kunnat bli kontakt. Axelsson backar ur. Men okej, okay. Frisagård femma, då är Lidner uppe på 6, Sommerstad 7, 8, Edvin Ostrand och Alve Kallemo, Upplands Väsby, Forsell Motor Racing Team, faller ner till 9 efter vurpan, och Gordon fortfarande 10. Ja. Kommer här förbi pitlane. Jajamän, skön och cool stil har han. Mm. Ganska stor för 125, men som sagt, det är... många förfasar sig över sånt, men det är... är någonting man helt själv avgör i familjen och för vilken motorcykelstorlek man ska köra. Okej, jag har fått information här på SMS. Ottos kedja gick av på sightingläppet. Och de fick inte ihop det sen. De såg ut som att de skadade något med växeln på något sätt, så att han aldrig kom. Ja, kom aldrig till start. Nej. De höll på, det var superstressigt tydligen borta i waiting zone för att få ordning på Ottos bike, men han kunde inte starta. Hoppas de får ordning bara till hit nummer 2 då. Ja, verkligen. Tack för informationen. Ja, supertoppen att ni hör av er. Jättetråkigt för Otto. Mm. Solstad, han har kommer ut här. Startkurvan, nytt varv. Ska vi se när Girmalm kommer... framåt varvning och vilket gap vi har nu då. 16 sekunder. Sharp. Gustav Axelsson 3, 4 Soli Guldvett, 5 Frisagård. Ja, kolla. Nej, det var varvad han körde om igen. Men fortfarande jättefin körning av Gustav Axelsson. Och Guldvett hänger på bakom och kan attackera ner som helst. Så han är fortfarande het. Mm. Carlisle åker bra på 12:e, ligger 201,5, hans snabbaste varv det varvet. Då kör han snabbare än både Gordon och Sommerle där som ligger före. Se, bra tryck på Carlisle. Ja, Carlisle är en stilåkare, så att, och är uppväxt på körandes för Älvbygdens motorklubb. Nej, Getinge MK, förlåt. Men det är teknikbana det också. Mm. Kommer Sols upp till spiketornet över platån, 90 grader ner i dalen, där! Och så är det nybyggt som sagt, nu kommer man direkt upp på andra sidan dalen istället för att dra ner och chikan, eller ja, chikanessa som det var förr. Jag ser på med Nick, Jonas måste sätta på det. Ja. Där kör vi. Ja, vi har, det händer någonting här kring Girmalm, eller? Ja. Nej, det var varvningar kanske, vad såg du? Ja, så var det kanske. Det hettade kring till, jag fick för mig att det var Guldvett som kom om. Men ja, det såg nästan ut så. Men... Det var tätt i alla fall med det förr. Ja. Men bara ren varvad. Det var mycket blått där, samma Guldvett färger. Sanders Ols nytt varv, 1.57,3. Girmalm la sitt pers förra varvet, 1.57,3 också. Nu går han lite långsammare, ligger 17 efter, men
drar ifrån Axelsson som är hårt uppvaktad av Gultvett nu. Ja. Varvad förare emellan. Oh! Tät racing. Ja. Små marginaler. Gultvett krigar för att ta sig förbi varvningar så fort som möjligt så att han inte släpper Axelssons ryggtavla. Nu är de långa platåhoppet. Vi... Och Kallemo har väl tagit upp sig ett par placeringar också, va? Kallemo är nia. Jaha, så han är fortfarande nia. Ja, just... ja, ja, där kommer han ju. Mm. Jag såg fel. Ja, kommer Kallemo i startsvängen. Vad har vi på film-tv då? Då har vi Axelsson och Gultvett ner mot velodromen. Och fram mot wave-sektionen. Ja, nej. Som sagt, Gustav Axelsson är ytterligare en förare som har lyft sig till i år. Som är spännande att se. Mm. Och det är ju verkligen den här klassen man ska lyfta sig. Och visa att man står närmast i tur för att kliva upp och bli elitförare. Där la ju Gultvett en liten skön ny linje i 90-högen här nere. Den såg riktigt bra ut. Det är ju bra material. Man behöver inte alltid ligga i spåren, verkar som här på Glimmingen just nu, för att det finns, verkar finnas massor med fäste i materialet. Någon som går bra verkar vara André Martinsen också. Han har avancerat ett par placeringar upp mot 11 nu, 14.83. 8.13 Motorsport. Fast, ja, det är någon som bryter där borta också. Ja. Vem är det då? 10. Mårten Kuset är det. Hopp. Tyvärr på 23 plats, men verkar ha något problem ner mot på högersidan. Ja, det är ju, spelar ingen roll var man ligger hit. Det är aldrig roligt att bryta. Nej. Olstrand då? Ja, Olstrand. Han kommer på här. Nej, just det. Han har inte riktigt kontakt med dem framför där. Sommerstad och Lidnert och dem. Han har tappat liksom toen på dem lite grann. Det är lite ovant ändå. Ja, han brukar ju, men det är ju det att i vanliga fall så är han ju med framme i starten, och är inte det då blir det ju svårt att ta sig fram. Oh, där var det tight racing på bild också när vi kollade in i tv-skärmen. Var det, vilka var det då? Det, okej, Axelsson, nu har han gått förbi Axelsson. Gultvett är ju uppe som trea, det gjorde han redan innan förra varvningen kanske, men såg inte vilka det var som gick tight där. Och inte de. Nej. Det var kanske blev några varvningar bakom. Den här killen... Ja, de ligger en bit. 254 var det som tog en väldigt tajt linje på sin konkurrent där. Men helt schysst, det var inga problem. Bra kört. Sandersons nytt varv. Ja, det är ju bländande körning av Sandersons. Ja, verkligen. Här kommer han i triple step up. Turessons trippen uppåt, de alla dubblar. Turesson får dra ut i visen om de drar den där trippen upp där. Banchefen när det är MXGP här, Filip Turesson. Har han två SM-guld eller? Flera? Filip. Ja, tre. Tre. Mm. Han har väl också... han har väl också uppgifter i Svemo nu med... Ja, i samband med lag-VM och sånt, eller? Ja, han hyrs ju in. Ja, okej. Okay, ja. Han har ju så många järn i elden, och, så att han har inte liksom sagt att jag ställer upp hela tiden, utan jag ställer upp när jag kan. Mm. Så att än så länge i alla fall så är det väl Jonas Wing som är i boss för uttagningar och sånt där. Just det. Sols kommer upp till oss igen här vid
platåhoppet, kolla lite över axeln, se vad han, jag vet inte vad han kollar på, men kolla in, kanske kolla in möjligheten att åka trail i berget. Nu hörde vi snacka om det förut. Jag hade velat sett trail här i berget. Ja, det hade väl varit roligt. Jag missade ju tyvärr den tävlingen, och det berodde ju på att det gick ju en SM-tävling samtidigt. Mm, okay. I cross då. Ja, ja, ja. Så att, men förarna var väldigt, tyckte att det var ett väldigt roligt ställe, och det är ju kul. Mm. Det sista varvet, det kanske är därför han åker runt och kollar lite grann omkring sig och försöker njuta och ta in omgivningen här, Sandro Sols. Kommer upp mot Benders målhoppet, där! Ja. Vinner första heatet här idag, 125-17. Jag ser att han verkligen är nöjd med segern. Ja. Härligt kört. Och då har jag fått in heatsegaren, stor applåd här uppe på kullen. Sandro Sols, yay! Alltså, perfect race, eller? Ja. Starten sitter, varven sitter, du kunde fokusera på din grej, du bara gick ifrån och vinner stort. Hur kan du hålla fokusen? Ja, det känns bra att hålla fokus. Jag kollar mig lite här och där och ser var de är, och så kan jag öka något varv. Och, ja. Hur viktigt är det att få information från pit lanes här, med pitboards och sånt? Brukar ni köra med det? Ja, inte så mycket, men vi har börjat köra det mer detta året. Och det funkar bättre och bättre, men ibland brukar jag få fokusera mer på banan än på den. Ja, jag fattar. All right, snyggt. Holeshot priset ifrån Speed Equipment också. Grattis till det. Och stor applåd för Sandro Sol som vinner första 125-racet i helt överlägsen style. Snyggt.